Tjena, Zapp här och välkomna ska ni vara till en ny vlogg. Som de flesta vet så är jag hemma hos Zapp vet för just nu, eller Samuel som han heter. I den här vlogg så har vi tänkt att då gymma. Vi har nyss varit ute med båten och jag tror inte mer att komma dit, för annars hade jag filmat det också. Vi ska sticka och träna, vi åker med Theodor som en storsa i hans nya Audi. Då kör vi! Baby, I like your style. On your ways from way back way, you know that I don't play. Streets not safe, but I never run away, even when I'm away. OT, OT, it's never much love when we go OT. I pray to make it back in one piece. I pray. That's why I need one night. Got a Hennessy in my hand, one more time before I go. I hope I was taking a hold of me. I need one night. Got a Hennessy in my hand, one more time before I go. I hope I was taking a hold of me. Då är jag framme här vid gymmet och kom precis på att jag glömde mitt gymkort hemma hos Samuel och Tero. Har du Samuel, kommentar på min lilla tabbe? Alltså det var fett nice, alltså det är så här riktigt nice. Man blir fett glad i kroppen. Ja, nu är jag i alla fall framme, jag vet inte riktigt vad det här stället heter, typ cykla eller något sånt. Heter det som? Ja. Ni kan se det här. Mitt hår är fortfarande what the fuck som jag bad då. Vad har vi han? Pissen. Kram. Kom igen, V2. Snyggt. Kom igen, mer finns det. Kom igen. Bra, kom igen. Snyggt. Gott folk, nu är det droppset. Okej, så här hade ni första övningen. Jag tror att de flesta som tränar har kört den här innan. Riktigt bra för ryggen, bara för mina lats framförallt. Och du blir stor och bredryggad, så let's go! Kabelrund nu, gott folk. Let's go! Riktigt skön övning. Också bra för hela ryggen. Kör dem. Fan vad selfie. Fy fan vad stekig. Är det en ny profilbild? Det är typ den alltså. Ja. Alldeles fumpe. Nej, fy fan vad gullig. Okej, då är vi klara med gymmet i alla fall. Vi går utanför gymmet, ni har där bakom frisk svettis i cykla om jag tar fel va? Yes. Vad händer nu? Ska vi dra hem och käka? Nu drar vi hem och käkar. Fy fan vad gott ska vi. Ja, det låter bra. Ah. Yes. Då ska vi hoppa in i bilen nu. Kör då. Helvete. Nu kylar vi där. Kommer jävla idiotcyklist. Du grejer på hand. Han hittar den. Va? Hur han hittar den? Ringen. The ring. Okej, alla tillsammans. Då är vi tillbaka här i Samuels rum. Det var ett par timmar sedan vi tränade och käkade och gjorde allt det där. Just nu har jag mest bara suttit och redigerat vloggen och Samuel gjort sina videor. Jag har redigerat, jag redigerar nu. Så det works. Jag har en liten uppgift åt er som kollat på den här videon. Jag vill att just ni ska kommentera vad jag ska göra i kommande videos. Ifall jag ska göra gamingvideos och vloggar. Vad jag ska göra i vloggarna, vad jag ska göra i gamingvideosarna. Ni får kommentera precis vad ni vill. Och glöm inte heller att tumma upp videon ifall ni tyckte om den. Så hoppas jag att det blir fler videos i framtiden. Och om det blir det så ses vi då på just denna kanalen. Glöm inte att prenumerera om ni tror att ni kommer att kunna ha kul här. Ha det bra som helst. Hej då.